Hej, varmt till episod 1 antar jag, av denna servern. Detta är lite GQ Open. IP:n kommer ju såklart vara i beskrivningen då. De flesta vet antagligen redan om den. Och ja. Hej. I alla fall. Nu kommer antagligen i chatten skrivas hej. Ja. Hej på folk. Okej, okay, så just nu så är det, jag vet inte, ungefär 200 personer in ungefär. Ungefär. Och helt enkelt, detta är ju helt enkelt bara en massa typ, ja, det är som en vanlig öppen server liksom. Fast jag vet inte riktigt vem som äger den. Jag antar att det är flera personer på lite typ Smurre. Några andra admins och då såklart Stamsite. Jag vet inte riktigt vem som har hand om typ själva typ servern och sånt som, ja, jag vet inte riktigt. Men ja. Xvis, jag är din fetaste sub, skriver Drodis. Ja, i alla fall. Så jag tänkte bara egentligen visa er runt lite grann. Jag har spelat här ganska mycket faktiskt, jag och folk. Så vi kan, jag tänker inte gå in i alla, vi kan testa Skyblock. Jag har aldrig varit inne här heller. Eller ja, i Skyblock. Jag har mest bara spelat i Survival. Ja, det finns inte. Stängt, kommer senare, okej. Okay. Hunger Games finns. Parkour finns. Och Paintball finns. Det finns fortfarande lite problem med, i alla fall Build My Thing. Den behöver mer ord och sånt. Men den är riktigt rolig när man, eller tills man har fått slut på ord. Så här, jag spelar massor. Typ jag, Lollo, Shanky, lite Hasse, Sigge, Drodis och Smokey och flera andra på från, ja, bara folk, okej? Okay? Så att du förklarar. Så i alla fall, ja, jag hade tänkt bara visa er runt igen. Så vi kan, jag antar att det finns inte mycket att visa förutom Survival, för där har vi faktiskt varit. Så vi kan gå in här. Skriva, oj, Lollo, hej, danke. Jag är inte admin, så jag kan inte byta så här, vad heter det, game och sånt. Men i alla fall, detta är det hus och sånt som vi har jobbat på vi, den gruppen som jag precis rabblade upp. Och några andra också. Jag vet inte, jag glömmer antagligen av några stycken. Sorry för det. Nej, men riktigt. I alla fall, detta är ett hus som vi har börjat jobba på. Eller ja, byggt på ganska mycket. Vi kommer fortsätta här borta. Och vänta, är detta luftballongen sen då? Jag antar att det är luftballongen. Typ halva luftballongen sitter där borta just nu. Eller är, jag har ingen aning, vi får se. I alla fall, vi alla hjälpte stolt på tak, eller på huset, och jag gjorde detta trädet, vilket jag är ganska nöjd över. Det ser nice ut, tycker jag. Så ja, och vi fortsätter bygga här nu. Du vill bara stå här och titta. I alla fall, detta är då typ Survival. Så egentligen så ska vi inte vara creative och bygga och sånt, men det gjorde vi ändå, bara för att liksom, varför inte? Och då fick vi några grannar också. Speciellt denna grannen. Den, ja. Denna vjun liksom. Bara, yeah, detta huset. Och så bara, yeah. Och så, ja. Vi hade tänkt att typ bygga en massa hus runt omkring här. Jag antar att de redan börjat. Lite smått. Kan göra någonting coolt här under typ någon pool eller någonting sånt. Det ska vara nice. Fast det är ju steampunk då såklart. Så att det är lite svårt att lägga in pool. Men ja. Någonting sånt. I alla fall, det finns massa hus här omkring. Folk som bygger. Så, ja. Vi kan gå tillbaka till spawn. Det gör man det gör man genom att skriva slash spel. Och det är här man spawnar också. Slash. Alltså, mitt tentbord har ju så här lampor. Eller vad man säger. Så det lyser, blått. Och jag är inte den bästa på att skriva. Så jag måste ju, i alla fall på till exempel slash,
ja, jag skriver alltid okej istället när jag ska ta slash. Så jag ser inte knappen just nu för det är så mörkt. Eller jag hade ingen lampa på för att lampan funkar inte. Och jag blir sur på det. Creative också, vi kan gå in där och titta. Jag tror inte jag har varit inne här på... Nej, det finns inte ens, okej. Okay. Vi kan testa parkour. Så det finns survival games då, det finns survival games på Avalon. Vi kan köra det senare. Jag vill bara visa runt lite grann egentligen. Om ni har mer från den här serien också, eller då, riktiga videor med andra folk. Detta är bara typ en liten visning. Så kan ni gilla videon. Hjälper massor. Kan köra park eller adventure när jag aldrig spelat. Wow. För att lämna parkouren skriv och liv, okej. Okay. Jag tror inte den är klar. Jag är inte helt säker. Detta ser inte speciellt klart ut. För där är en annan parkour, tror jag. Ja. Vänta, vad är det? Det behöver vi bara springa över. Dum-dum-dum-dum-dum-dum. Jag tror att, vad är det, medium? Det var den jag tyckte bäst om. Nice. Jag borde nog stänga av shaders här inne för det är ganska svårt att se. Men det ser så fult ut utan shaders. Ah, här är massa folk ju. Kan man slå dem? Nej, kan man inte. Pam-pa-da-pam, pam-pa-da. Man ska lägga till så här lite coolt musik här. Varför är det pressure plate här? Gör det någonting? Att man typ inte kan stå kvar på det eller någonting. What? Okej, okay, såg ni vilken bullshit det där var eller? Jag är ganska bra på program. Nej men ja. Ska se om samma sak händer här. What the fuck? Okej. Okay, du är redan på den här streamen. Ah, okej. Okay. Ah, just det. Det var P-A-L-I-V. Oj. We have left adventure. Okej, okay, vi kan testa medium. För den är nog min favorit. Lämna parkouren, bla bla bla. Okej. Okay. Va? Va? Vi ser om vi kan faktiskt... Nej, vad? Okej. Okay. Kommer jag spara? Nej, okej. Okay. Okej. Okay. Okej. Okay. Klicka där. Wow. Wow. Vi är ner här och bara hoppa hit och bara ge. Yeah. Jag tror jag missade någon sån här sign, kanske. Jag vet inte. Okej, kommer man ta och missa denna nu? Okej, okay, klar. Nej, jag glömde klicka på knappen. Åh. Det var dumt. Jag skulle nog klicka på knappen. Eller vad säger jag, inte knappen? Signen. Ja, skylten. Skylten heter det. Så ja, ni kan ju alltid spela på denna servern. Mm-hmm. Här borta är en sign. Det är den jag borde klicka på också. Men som sagt, den är långt ifrån liksom färdig om man säger så. Vi kommer alltid lägga till, eller de kommer alltid lägga till saker hela tiden. Nu så. Så klickar vi där. Aha. Nej. Aha. Jag borde nog klicka på den knappen också. Eller inte knapp, men sån. Förr kunde man PvP här. Det var ganska roligt. Yay. 5 deaths och 1 minut och 45 sekunder står det i chatten. Jag borde slå rekord i det där. Inga deaths och typ 45 sekunder. Eller man borde kunna göra det snabbare än det. Mycket snabbare än det. Ah, ja. Vi kan köra en survival games också. Varför inte? Testa det. Ja, och hoppas det är folk här borta bara. Som kan spela. Jag kommer uppgradera servern här väldigt snart också. Jag har hört. Eller jag tror de har köpt en ny server. Ah, det var survival. Inte survival games. Tänket. Oj. Nej. Spel heter det.
Här borta måste Sverige svara då. Ja, jag gick in i survival. Vi kan inte spela Build My Thing, för då behöver vi ett stort party med folk. Okej, vi ska se. Här borta är Avalon. Två personer. Vi får spela en som det är många folk på, så att jag slipper vänta. Där, joinar man. Eller? Aha, okej, den är redan spelas. Också redan spelas. Också redan spelas. Och den kan man göra. Okej, jag kommer vänta här tills att folk joinar, antar jag. Okej, så vi har 20 sekunder på oss att, jag vet inte, typ prata. Det tar väldigt lång tid ibland att få folk inne, och så skriver chatten, det bara, kom hit. Ja. Vi har nästan full match i alla fall. Okej, vänta, vad är tiden? 10, okej. Väldigt mycket folk. Jag vet inte, ser ut som att det bara är några få kistor. Oj, jädrar. Vadå, kistor? Ja, okej. Skit i detta. Jag drar. Inte upp dit, för där gick någon annan. Kommer folk jaga mig nu och döda mig? Ja, det kommer de. Kul. Väldigt kul. Varför? Jag borde skriva ett fake, eller inte fake account, men ett nytt account där jag kan bara... Åh, jädra, jag är på fly också. Oj, det måste de också fixa. Oj. Oh. Oh, nej. Oh, nej. Okej, okay. Det är lugnt. It's okay, man. Gucci, man. Kan jag bara liksom gömma mig här någonstans? Kan jag ens ta den? Nej, det kan jag inte. Inte vad jag vet i alla fall. Ja, jag råkar flyga där också. Okej, nu är vi i mitten igen. Oh, vi kan mörda han. Oh, jävlar, jag måste äta. En bra idé, jag är nästan död. Här, vänta. Oh my god. Jag tror det är mitt internet som laggar faktiskt. För det var väldigt instabilt innan jag började spela in. Det är nog fortfarande. Got in. Okej, nu har vi folk efter oss här också, tror jag. Hej där. Ow! Ow! Istället för att typ attackera mig och... Dog han? Ja, det gjorde han. Fick han med. Jag längtar efter den här nya servern som de har beställt. Det kommer vara mycket, mycket nicer. De kommer höja antalet spelare också nu. När det är fixat. Den kraschade i alla fall inte när 2000 personer försökte göra det samtidigt. På Stamside Stream. Så det var i alla fall bra. Vi får springa in här någonstans. Oh, what? Där kommer nog inte komma upp. Aha. Varför har jag bara fått massa byxor? Jag vill inte ha mer byxor, okej? Okay? Vänta, hur fungerar det? Ja, det är ingenting där, okej. Okay. Oh, nu råkar jag flyga igen också. Jag kommer bara behöva möda folk för att kunna få saker. För jag hittar inga kistor. Det måste vara något internet som laggar. Så här mycket har jag aldrig laggat innan. Hej där! Yeah!
Alright, nej men ja. Nu har vi nästan full armor, eller full typ iron chainmail. Okej. Äta en macka. Som inte är en macka. Oh, här borta har vi någon. Kan jag ens ta mig till honom? Ja, det kan jag, tror jag. What the fuck? Han är i väggen! Han är i väggen! Hjälp! Oj, där råkar jag flyga igen. Okej, okay, här är han. Okej. Okay. Varför var han i väggen? Det var läskigt. Varför är han fortfarande i väggen? Jag orkar alltid flyga också när jag försöker hoppa. För att kunna få ett critical hit. Ah, ja, jag vet inte varför han var i väggen. Jag antar att det var glitchet. Men han borde hoppa ut med en gång. Det brukar de göra. Hasse här. Okej. Okay. Jag såg honom inte. Oh, där har vi en till. Sticks. Är det deathmatch snart, eller? Hur många personer är kvar? Står det? There are two players remaining. Ja, det borde nog bli deathmatch när som helst då. Eller blir det det? Ja, det blir det nog. Jag tror det blir det. En båt. Den glömde jag plocka upp. Den borde jag verkligen plocka upp. Golden carrots. Mer morötter. Alldeles mycket morötter. Okej, okay, så vi ska crafta ett svärd här. Där borta är han. Okej, okay, okej. Okay, vi måste crafta detta snabbt då. Så. Hej där. What's up? Du är död. Yay, jag vann. Okej, okay, så det var faktiskt allt för denna videon. Länk i, eller ja, IP i beskrivningen då såklart. Och ja, det var egentligen allt. Så jag kommer antagligen göra mer på denna. I alla fall draw my thing. Eller nej, build my thing. När det blir uppdaterat med mer saker. Det är väldigt, väldigt roligt. Men det är svårt att göra det just nu. För att det finns typ 20 ord. Och vi har spelat det så mycket. Så vi vet varenda ord redan. Så vi kan bara skriva ner varenda ord. Innan de ens har börjat bygga typ. Så ja. I alla fall, om ni gillar videon. Så ses vi i nästa video. Hej då.